Hej och varmt välkomna till hela offentliga Sveriges innovationsvecka som vi på Vinnova tillsammans med Sveriges kommuner och regioner, SKR, Upphandlingsmyndigheten och DIGG, Myndigheten för digital förvaltning, står bakom. Men vi gör ju inte det här ensamma, utan vi gör det här tillsammans med kommuner, regioner, offentliga myndigheter och andra aktörer ute i landet som vill hjälpa till och bidra med exempel, inspiration och kanske lite frågeställningar som vi får ta och bita i för att vi ska kunna utveckla vårt Sverige ännu snabbare. Så att idag så ska vi prata extra mycket om hur vi kan samarbeta med innovativa startups. Jag heter Jenny Engström och jag är er moderator idag och jobbar till vardags på Vinnova med just det spännande området offentlig sektor. Så det här är ju min favoritarena, såklart. Under seminariet så har du möjlighet att ställa frågor och lämna kommentarer på Menti. Du har koden 667 713509 och den koden kommer också dyka upp då och då i rutan under sändning. Men nog om detta, nu är det dags att sätta igång det här seminariet. Så varmt välkomna allesammans för att gå in i nästa steg på så kan offentlig sektor lösa utmaningar tillsammans med innovativa startups. Innovation är en lagsport som involverar många olika aktörer och här kan offentlig sektor dra nytta av både erfarenheter och kunskaper från akademin, civilsamhället och näringslivet. Samarbeten som är viktiga inslag för att stärka Sveriges konkurrenskraft. Och med mig här i studion idag så har jag Stina Lantz, vice vd på CISP, Swedish Incubators and Science Parks och programchef på Ignite Sweden. Välkommen. Tackar, tackar. Jag har också med mig Lina Svensberg, Innovation Manager på Compare och Digital Well Arena. Tack. Säger ni arena eller arena? Det beror på vilket humör vi är på. Okej, men då var jag på arena-humör idag då. Och Anders Nilsson, du är vd på Ideon Innovation and Ideon Open. Yep. Tre stycken extremt intressanta personer med ännu mer intressanta exempel på hur vi kan använda innovativa företag och offentliga verksamheters behov i någon slags mysig samarbetsanda för att komma vidare. Och det här är ju såklart jättespännande. Och Stina, jag vill ju gärna börja med dig och Ignite Public. Hur ser det ut och vad är det för exempel du har? Så, tack så jättemycket. Tack för en så otroligt entusiasmerande intro. Nu känner man sig ännu mer taggad för att vara här. Då ska vi se. Grön knapp. Grön knapp. Och en till. Där. Nej. Det var väldigt konstigt här. Det var väldigt konstigt här. Men du får börja prata så klickar jag lite grann så länge. Ja. Det blir bra. Ignite är ett program som initierades av ett antal inkubatorer runt om i Sverige. Vi såg att det var stora utmaningar för våra startups, våra innovativa startups, att träffa kund. Och mot den bakgrunden tänkte vi, hur kan vi göra för att skynda på det här? Vi började 2017. Och de som drog igång det är Sting i Stockholm, Lead i Linköping och Things i Stockholm. Men där vi hade ett fokus på näringslivet. Och ett par år senare så initierade en annan av CISPs medlemmar en fråga faktiskt. Kan vi göra det här med offentlig sektor? Personligen sa jag nej. För jag själv har faktiskt en erfarenhet av 5 år i det vi kallar för scale-up inom medtech. Så jag har jobbat jättemycket mot regioner med innovativa lösningar inom digital kommunikation och digitalisering i Sverige, men också i Europa. Och jag vet hur svårt det är för en region och för ett litet företag att kunna skapa de här samarbetena som verkligen ger nytta på grund av olikheterna i kultur, i storlek och i innovationstänk helt enkelt.
Så vi var ytterst tveksamma, men trägen vinner. Vi gjorde ett försök. Vi började jobba med ett antal kommuner runt om i Sverige. Där vi ville utforska huruvida startups, innovativa startups kunde få komma in. Nu kom mina bilder igång. Tack så jättemycket. Där vi ville utforska då hur innovativa startups kunde få komma in inom ramen för såklart allt det som krävs i det offentliga, LOU till exempel. Och samskapa nya lösningar tillsammans. Nu får ni lite... Nu går jag lite tillbaka i min presentation innan att bilderna kommer här. Idag är Ignite Sweden ett initiativ som ligger i Swedish Incubators and Science Parks. Vi engagerar väldigt många inkubatorer i det arbete vi gör. Och för er som inte känner till inkubatorer, det gör nog de flesta i det här rummet. Men det är ju över hela Sverige så har vi väldigt många universitetsanknutna inkubatorer som jobbar just för att hjälpa bolag att bli bolag de här första åren i bolagsresan. Vi är icke-minst drivande. Väldigt, väldigt viktigt. Vi jobbar för en mission och det är att se till att de här innovationerna som finns i de här innovativa startupbolagen faktiskt kommer till nytta, det vill säga används på en riktig marknad tillsammans med kunder, både nu och mera inom det offentliga och det privata. Vi har också, ska också väldigt viktigt att nämna, Vinnova har varit kritiska för vår finansiering ända sedan start och även Energimyndigheten. Vi har en process där vi jobbar behovsdrivet, det vill säga vi går in och tittar tillsammans med kommunen eller med det stora företaget på vad är det för innovationsbehov man har, vad är de största huvudvärkarna, de största problemen, vad behöver man lösa? Och utifrån de behoven så tittar vi på egentligen hela Sveriges startups och ser, okej, här kan det finnas embryon till lösningar eller tekniker som möjligtvis skulle kunna anpassas för att lösa den här utmaningen och det här problemet. Vi matchar ihop de här, låter dem träffas och diskutera. Hur kan man lösa de här utmaningarna tillsammans? Och sen lotsar vi dem vidare in i pilotsamarbeten oftast. Och det här med piloter har vi lärt oss att det är ett himla bra sätt för offentlig sektor att kunna experimentera med innovativa startups. Det är ett väldigt agilt arbetssätt. Man kan testa flera dimensioner av ett samarbete. Först kan man testa till exempel, funkar tekniken i praktiken? Kan tekniken lösa det här? Vi tror på. Men sen behöver man ofta testa många fler aspekter. Som medborgarna, gillar de det här? Kan det funka att jobba på det här sättet? Och som affärsmodellen givetvis. Vad skulle det här kosta då? Om vi tycker att det här är bra och medborgarna gillar det till exempel. Hur kan vi rulla ut det? Vi jobbar ofta med testningen i flera omgångar. Och vi har sett att de här piloterna också blir ett verktyg i den strategiska innovationslådan hos kommunen. Det blir liksom ett sätt att agilt kunna arbeta för att hitta lösningar på problem där det inte ännu finns. Så, jag tänkte dra igenom tre väldigt konkreta exempel bara för att exemplifiera vad som egentligen kan hända och hur det här ser ut på riktigt ute i verkligheten. Och då har jag valt ut tre olika. Vi har uppemot 50 sådana här exempel så ni får gärna fråga sen. Men ett exempel som jag tycker är jätteintressant är Rinkeby-Kista. De hade en utmaning med att de ville undersöka hur kan vi öka svenska kunskapen hos förskoleelever. Och vi vet ju att ju bättre svenska du har när du börjar första klass, desto högre är sannolikheten att du går hela vägen och får gymnasiebehörighet. De fick träffa en AI-startup. Och det kan jag väl direkt säga att det var inte helt självklart att statsrättsförvaltningen skulle börja jobba med AI kopplat till den här frågan. Men det gjorde de. Och de testade det här i, kan den här AI lyssna på barnen och utifrån barnens, alltså bedöma individuella språkinsatser utifrån det barnen, alltså barnens tal och språk. Vad behöver vi förbättra för just den här ungen? Och nu kör de faktiskt igång. Förlåt, jag blev så sjukt andfådd. Jag tror jag har pratat jättefort. Vi kan ta det lugnt. Ja, men precis. Det
Det är ju väldigt, väldigt spännande det här med AI också. Titta just på individuella behov. Det är väl det som Precis. Är lite extra spännande också. Exakt. Att det inte blir en lärobok med en lösning som ska fungera för alla. Utan en AI som kan hjälpa till att göra just det här individuella delarna Precis. I det. Men, och du sa att det har precis startat upp. Är det, har det startat upp som en pilot nu? Eller hur har det startat upp just det här projektet? Nej, det som är så väldigt intressant är att vi körde en pilot, eller de körde en pilot, Rinkeby Kista, förra året tillsammans med den här AI-startupen som heter Parlametric, som är från Lund. För att titta på, kan det här fungera? Och då var ju såklart ett område som man också behövde titta på väldigt, väldigt noga, GDPR. Såklart. Mm. Så att det var inte en helt enkel Nej. Övning att göra för dem. Men det gick väldigt bra. Och sen årsskiftet så är nu den här lösningen upphandlad och utrullad. Och vi har flera andra stadsdelar i Stockholm som tittar på hur kan man också implementera det här. För det funkar väldigt bra. Och där tänker jag, nu blir jag ju väldigt mm-hmm. intresserad av att stryka under med dubbla streck. Jag hoppas ni hörde det. Den här lösningen är upphandlad. Ja. Alltså så går det att köpa innovativa lösningar. Precis. Bara det tycker jag är värt att ändå liksom, ja, understryka. Precis. Det går visst. Det är jätteviktigt. Mm. Absolut. Nästa exempel som jag ville lyfta upp, det är Umeå. Och där hade man en utmaning. Umeå är ju liksom en byggd, alltså en stor centralort. Men sen har du otroligt många som bor i mycket, mycket mindre orter runt omkring i hela runt omkring Umeå helt enkelt. Och de här barnen som bor runt omkring Umeå har ju kanske svårt att komma in i en fritidsgårdsgemenskap. Mm. För du har liksom, du har din skolskjuts som tar hem dig helt enkelt. Och det bygger inte så mycket social samhörighet bland ungdomarna. Och samtidigt, det här var också precis när pandemin slog till. Och man såg att allting stängdes ner. De isolerade blev ännu mer isolerade. Och samtidigt finns det otroligt många ställen och platser på internet som barn och unga kan vara på. Men kanske inte med vuxna i rummet alltid. Så det ville man undersöka. Och då träffade man tre stycken olika startups. Man träffade jättemånga startups, ska jag ärligt säga. För att se, liksom, kan vi på något sätt hjälpa, eller kan vi skapa en sån här trygg plats online där ungdomarna fortfarande tycker det är kul att hänga, men där det finns vuxna i rummet också. Som en fritidsgård. Och de inledde samarbete med tre stycken. Ett gamingbolag, en AI-startup från Chalmers, som är expert också på att upptäcka mobbing. Också en AI-startup. Mm. Men till exempel i spelmiljöer. Så att man kunde ha en vuxens närvaro som inte behöver vara en fysisk vuxen om man säger så i rummet hela tiden. Och de här jobbar nu tillsammans för att utveckla den här lösningen. Och det är flera kommuner som också återigen nu tittar på. Så testen har varit bra. Det är inte upphandlat än. Mm. Så det är fortfarande under utveckling. Men testen har gått väldigt, väldigt bra. Och framförallt ungdomarna tycker att det här är en bra plats att vara på. Mm. Och det är det som blir det viktiga. Om inte ungdomarna vill vara där, då är ju de tekniska lösningarna inte så relevanta. Vad jag tänker, Stina, när du berättar, det är ju att båda de två exemplen som du har tagit upp nu är exempel med sociala företecken. Precis. Alltså social innovation med hjälp av teknik eller åtminstone innovation, tekniska innovationer på sociala områden. Det är svårt Exakt. Det där att det är bedöma vad som är social det. Innovation och inte. Men det är jättespännande just att den här sociala parametern är med väldigt tätt med vad man nu pratar om innovativa startups. Det kanske inte riktigt alltid den kopplingen vi tänker. Nej, det är ju inte det. Och det är det som har varit så väldigt givande också med den behovsanalysprocess vi jobbar med. För vi går ju på det som är, vad är på riktigt utmanande i den här kommunen, i den här staden, i det här samhället. Och det är de bitarna som vi presenterar och introducerar egentligen de här innovativa startupföretagen för. Och när det här möts, det är klart att då föds lösningar. För du har otroligt kreativa, kunniga krafter i startupbolagen. Men jag ska faktiskt ta ett tredje exempel som är mycket mer hardcore, om jag får säga så då. Det man förväntar sig av en startup. Det har också med AI att göra. Och jag kan säga att AI är, det är extremt stort. Och det är en väldigt självklar teknikdel just nu. Startups är ju alltid i framkant med nya tekniker. Och nu kommer jag. Ja. Din bästa korta förklaring på vad AI är för någon som inte har greppat det hittills. Artificiell intelligens är ett sätt att proaktivt analysera och förutsäga
saker utifrån data. Och du kan göra det på flera olika teknikområden. Alltså det vill säga du kan lyssna. Så den här Parlametric i början då, det var ju faktiskt en lyssnande startup. Man kan höra tal och du kan analysera tal. Det kallas för en semantisk AI. Men sen har du nästa startup som var i den andra lösningen. Det är i och för sig också ett sätt en semantisk AI. Så där är de närbesläktande. Men där kan du också fånga upp kontexter kopplat till mobbing till exempel då, i stora textflöden. Och den tredje som jag ska introducera nu, det är en helt annan typ av AI. Det handlar om att prediktera energi. Spännande. Ja. Det känns ju som en högaktuell fråga. Fick du en liten cliffhanger nu? Ja, precis. Nu vill jag veta mer om det här med prediktera energi. Ja, men precis. Ja. Men då är det i alla fall Uppsala kommun. Och Uppsala hade ett stort EU-projekt där man tittade på en stor europeisk gemensam utmaning som handlade om hur kan vi, utan att börja gräva nytt i gatan om man säger så, hur kan vi fortfarande få elen i energinätet att räcka till? Och då en av de stora utmaningarna man har där, det är ju att du alltid måste garantera en viss summa el åtgång i varje uttag i princip. Kan man på ett smartare sätt se till att där elen verkligen behövs, att det är där den finns? Och kan man dessutom handla el på det sättet, det vill säga att jag säger hej, idag behöver inte jag så mycket el, så du kan få köpa min, så får jag lite pengar för det. Och det är precis det här de har gjort. Tillsammans med en startup som heter Twin och ett gäng studenter från Uppsala universitet så tittade man på, är det här verkligen möjligt att lösa? Och det var faktiskt en RFI som gick ut till väldigt stora. Och en RFI är en request det for information. Precis, det kommer min branschkollega Lina berätta jättemycket om alldeles strax. Precis. Så att man bjöd in väldigt mycket, eller väldigt öppet till att försöka lösa det här problemet. Och Twin svarade på att ja, men det här är intressant, vi kan nog lösa det. Så det är det de har gjort. Och den här är också upphandlad. Det vill säga att piloten gick bra, man testade, det funkade. Och nu har Uppsala en lokal elbörs. Där då olika större kvarter egentligen kan byta el med varandra och säga, men idag behöver inte jag så mycket, du kan ta min el istället. Och på det sättet så sänker man dessutom hela energianvändningen. Så det här var lite så här shout-out till alla kommuner just nu. Verkligen spännande. Nu har ju du gjort en radioövergång här. Precis. Så jag tänker att vi tar och släpper in dig här, Lina. Tack så länge, Stina. Och då tar vi Lina, så får du ta och kliva in här. Och så hur kan en tydlig efterfrågan, målbild och en RFI då kanske driva på innovationskraften? Det är jag väldigt nyfiken på. Ja, vi får se. Vad har du att berätta för oss? Jo, jag kommer ifrån Digital Well Arena, eller Arena, lite beroende på vilket språk vi vill prata. Och det är ett Vinnväxt-initiativ som drivs av Compare, som är en innovationsplattform med bas i Karlstad. Och vi jobbar otroligt mycket med interaktionen mellan innovativa bolag och offentlig sektor. För Digital Well Arenas område är digital hälsoinnovation. Och det är någonting som vi har jobbat med i många år i Karlstad och Värmland på många olika sätt. Och jag tror att vi har gjort alla misstag i boken faktiskt. Och det är en ganska bra sak när man jobbar med innovation. För det är lätt att göra misstag och det är väldigt snårigt. Just den här interaktionen mellan innovativa bolag och offentlig sektor. Och startpunkten för just den här efterfrågeacceleratorn. Snart berätta vad det betyder och vad det innebär. Men det var när vi satt på ett möte med Vinnova faktiskt. För att vi ville söka lite extra funding till vår accelerator- och inkubatorsverksamhet. Digital Well Gavitech Incubator och Digital Well Ventures Accelerator. För vi tyckte vi var så innovativa. Och då sa Kjell-Håkan Närfelt på Vinnova att ja, vi har ju ett inkubatorsprogram. Det får ni ju hemskt gärna söka, men vi kan liksom inte ge några extra pengar till er bara för att ni tycker att ni vill ha det. Nej, det var synd, sa vi. Men då sa Kjell-Håkan, men det är ju ändå så att innovation begränsas inte av utbud utan av efterfrågan. Så kan ni hitta en approach som också ökar efterfrågan på innovation och inte bara så att säga spottar ut fler bolag, då kan det vara tillräckligt innovativt för oss att fundera på. Och den där kommentaren, jag kunde liksom inte släppa den. Den bara snurrade i mitt huvud. Jag tänkte, det här måste ju gå att lösa. Och jag pratade med Anders Nilsson här som kommer efter mig. Och vi pratade om att så här, det här vill vi verkligen göra. Han var så här, men det här är ju ingen klarat förut. Varför ska just ni?
det kunde jag inte heller släppa. Det här måste vi ju lösa. Alltså, för det är ju helt sant. Om det inte finns en efterfrågan på innovation, då kan man ju spotta ut många bolag som helst och ingenting händer. Och då måste man ju titta på de här marknadsvillkoren. Alltså, efterfrågarna är ju inte bara ett behov. Det är ett behov och någon form av förmåga och ambition att köpa, tillgängliggöra, möjliggöra det man har den lösningen man har ett behov av. Och hur hittar vi den och hur funkar det? Jo, men i offentlig sektor så finns det ju marknadsvillkor som gör att behov inte automatiskt innebär en efterfrågan. Och de marknadsvillkoren dikteras ju i LOU. Och då börjar vi fundera på, om man redan tar ett skalningsperspektiv från början. För det görs ju innovationsupphandlingar där man upphandlar innovativa lösningar som ska lösa ett problem. Men det är inte alltid de skalar som det är tänkt. Så det blir ofta dyrt för kunden eftersom man så att säga betalar hela utvecklingen av en produkt. Man väljer ofta en leverantör utifrån anbud som man jobbar med. Men innovation, det händer ju ofta i samskapan och samverkan. Hur ska man få in alla de här olika perspektiven i någonting som lirar med LOU? Det är inte helt givet. Och LOU är då lagen om offentlig upphandling. Jag tänker vi kan ju liksom roa oss lite grann med alla de här förkortningarna lite då och då. Så nu var vi inne på den tredje, tror jag. Så vi ska se. Ni som har bingolappar hemma kan nu kryssa för även LOU i den. Ja, förlåt. Vi går tillbaka till LOU. Men om man tittar på LOU då, alltså LOU är ett ganska omfattande regelverk som styr hur man gör affärer med offentlig sektor. Men principerna i LOU är ju inte egentligen orimliga. Det finns ju 5 grundprinciper och det handlar i princip om att alla ska få en chans. Det är liksom det. Man ska inte smyga ut information innan till någon viss leverantör. Man får inte bara bjuda in dem man känner. Alltså hela principen är så här, jag som offentlig aktör som köper med hjälp av skattemedel kan inte ge affärer till min brorsa. Det är liksom det som är grundprincipen i LOU. Och det är ju inte orimligt någonstans. Men då behöver vi titta på, om man istället för att tänka att upphandlingen, det är något svårt som kommer senare, vi börjar med att innovera och så ser vi vad som händer sen. Om vi vänder på det och tänker, ska vi skapa förutsättningar för den här skalningen och ta hänsyn till LOU från dag ett och till och med göra hela den här samskapande utvecklingsprocessen inom ramen för LOU, vad skulle hända då? Och då insåg vi att vi behöver en behovsägare. Och då har vi Karlstad kommun som vi har jobbat med i många år. Och det är inte en vanlig kommun. De är otroligt intresserade av innovation och de här olika aspekterna. Och de hade ett behov som de ville lösa. De hade ett utbildningsverksamhet där personalen kunde få känna på hur det är att leva med olika typer av fysiska funktionshinder. Man kan sitta i rullstol, man kan ha äldredräkter och man kan ha blindglasögon för att få känna på hur det är. Men det de inte hade var ett sätt att förmedla hur känns det att leva med kognitiv svikt? Hur känns det att leva med demens? Hur känns det att leva med autism? För det är klart att det är lättare att ge en bra omsorg till en person som lever med demens om man själv vet hur det känns. Men det där är ju lite lättare sagt än gjort. Och det hade de inte hittat någon lösning på. Och vi kikade ut på marknaden och det fanns ingen lösning på detta. Men det fanns ju tankar om att man skulle kanske kunna lösa det här med digital teknik. Och hade vi nu gjort innovation så som innovation brukas göra i offentlig sektor, då hade vi gjort en behovsanalys. Vi hade workshoppat, vi hade kanske haft fokusgrupper, vi hade gjort djupintervjuer, vi hade tillbringat kanske 8 månader med att säkerställa att vi vet vad behovet är. Nu gjorde vi inte så. För vi tänkte, varför kommer alla som jobbar med innovation i offentlig sektor, eller många, känner till Double Diamond. Man jobbar med behovet först och sen ska man gå på lösning. Men så tänkte vi, när man får titta på, känna och klämma, bli liksom interagera med lösningsförslag, då brukar det också trigga insikter i behov. Borde vi inte då bjuda in leverantörerna så tidigt som möjligt, redan i själva behovsanalysen? Jo, det borde vi göra. Men hur lirar det med LOU då? Ja, om man upphandlar själva arbetet att vara med i den processen, då lirar det alldeles utmärkt. Om vi inte köper upp produkten och vi köper upp deltagandet i processen, då kan vi få med ett helt gäng med leverantörer som kan komma med input och olika aspekter av behovet. Så då gjorde vi det. Så steg ett då var att se, finns det överhuvudtaget någonting där ute? Vad skulle marknaden säga? Vilken typ av teknologi skulle man föreslå? Vilka företag är intresserade? Och så skickade vi ut en request for information. För det är ju ett sätt att säkerställa att alla nås av
nås av budskapet, så att säga. Eller alla gör inte det, för alla hänger inte på de här Tendsign och Evrop. Men i teorin så kan ingen säga att man inte har fått en chans. Så vi kombinerade ett uttryck i RFI med en mer challenge-utmanings- hemsida, lite mer likt crowdsourcing-kampanjer som startups kanske är lite mer vana med, kombinera det och fick in svar från bolag. Vi bad dem skicka in små filmer, hemmagjorda iPhone-filmer, där de beskrev hur de skulle göra. Inte bara beskrev sin egen förmåga och vilka de var, utan hur skulle de lösa problemet? För ni vet det här, man ska ju inte gå på lösning. Ska man det? Vi gjorde det. För just deras idéer om lösningar triggade ju insikter hos behovsägarna att oj, så här kan man göra. Det här skulle vara intressant att titta närmare på. Och man bestämde sig för att gå ut i en upphandling och upphandla utvecklingsarbetet tillsammans. Och vi såg det som starten i en integrerad behovsanalys, utveckling och upphandling. Inte behovsanalys först och sen upphandling, utan vi integrerar allting i samma process. Så vi började med att jobba med 7 leverantörer som fick ett kontrakt på 4 veckor var, 25 000, för att ta fram ett koncept i workshops med behovsägarna och så vidare. Och under tiden så tittade vi inte bara på hur deras koncept skulle kunna matcha behovsägarens behov, men hur är kapaciteten för de här bolagen att skala upp den här lösningen på en marknad? Och där har vi vårt inkubatorprogram återigen, som numera är excellent. Så vi har faktiskt fått funding för det också, tack och lov. Det kan vi ju använda här, för vi vet ju hur vi hjälper bolag att skala upp en lösning. Det är ju det enda, är ju det vi är bra på egentligen. Och det är ännu roligare att göra när man har en behovsägare som betalar för det och verkligen vill vara med och utveckla. Då får man inte ens foka på det. Så då stöttade vi dem vid sidan av med kontakter med marknaden, hjälpte dem med affärsmodeller, utvärderade deras team och stöttade den utvecklingen som en helt vanligt inkubatorsarbete. Valde bort de som vi såg inte hade, som vi inte trodde hade kapaciteten. 3 stycken var kvar till en längre MVP-fas, minimum viable product. 3 ord, bokstav nummer 4. Utvecklade den tillsammans med behovsägarna och hela arbetet resulterade i insikter hela vägen från alla de här. Och principen är ju att det är bolagen själva som äger sin produkt, men behovsägaren äger de insikter som interaktionen resulterar i och kan spridas. Så alla insikter från alla behovsworkshops, samtal, tester samlades på ett ställe så att alla fick ta del av dem. Mm. Och var är ni nu? Nu är vi så att den här sista fasen, de här sista 12 veckorna, man har utvecklat en produkt och en leverantör som fick slutgiltiga kontraktet. Den får också stöd från vår GovTech-inkubator såklart. Och man är precis i slutfasen på leveransen till Karlstad kommun, och det finns så vitt jag vet också lite andra kommuner som är intresserade, och ni kanske känner till bolaget. Jag vet inte om ni följer Draknästet, men de var där här om veckan och fick 4 drakar på kroken också. Men så härligt. Då har vi hört om hur behov kan driva saker och ting, hur efterfrågan kan driva saker och ting. Och nu ska vi få ytterligare ett exempel på hur man kan jobba tillsammans mellan offentlig sektor och innovativa startups. Anders, välkommen. Du ska också prata om en 3-bokstavskombination, eller hur? Du tycker att PCP, det är meningen med livet. Det är en av meningarna med livet, kan man säga. Det är så. Men ja, det blir lätt så när vi har komplicerade långa ord, speciellt när de är på EU-nivå. Så PCP står egentligen för pre-commercial procurement, som är en av de upphandlingsformerna som vi har. För kommersiell upphandling brukar vi prata om. Vi har en mängd olika innovativa upphandlingsformer. Det som, och jag och Lina är ganska nära när vi pratar om hur vi jobbar. Och i detta fallet så har vi ett fokus på just PCP. Och vi har drivit ett projekt på Idén Innovation som är en del av Idén Science Park som heter PCP Boost. Och det gör vi egentligen inte för vår egen skull, utan vi gör det för flera olika typer, eller flera olika, av flera olika anledningar. Så här, jag ska inte gå in på den här i detalj på vad för kommersiell upphandling är, men det är ett ganska välanvänt program, eller väldigt välanvänt sätt att upphandla innovativt. Och det används i olika former, och ganska oftast när det gäller stora, svåra problem där man verkligen också har upptäckt att det finns ingen bra lösning på marknaden. Man måste göra någon form av forskning och utveckling för att kunna hitta lösningar på de problemen som man har. Och
För kommersiell upphandling, så som vi jobbar med det, är egentligen inte en upphandling av en produkt, utan det är upphandling av forskning och utveckling. Mm. Så vi för själva det stadiet där kanske en region eller en kommun upphandlar en lösning. Och nyttan är ju att vi får bolag, enskilda startups eller befintliga bolag eller konsortier av bolag som kan utveckla helt nya produkter som inte existerar och som löser väldigt svåra problem som inte det finns någon lösning på idag. Och när vi, eftersom vi jobbar mycket mot den offentliga vården i det här projektet, så är det där vi ser att här finns det väldigt mycket att göra. Här är också en väldigt fantastisk bild på hur det går till. Och bara för att egentligen visa komplexiteten i vad det är vi sysslar med egentligen. Utan vi jobbar väldigt mycket med den här behovsinventeringen. Och just PCP Boost jobbar med någonting som är egentligen EU-projekt. Så inom ramen för Horizon-projektet, EUs projekt för forskning och utveckling, så finns det inte bara så att det är företag som kan söka eller företag och organisationer som kan söka olika typer av forskningsmedel, utan man kan även söka inom Horizont-programmet kan man också söka pengar för att göra den här typen av satsningar. Och då gör man det flera olika aktörer över hela Europa tillsammans. Och då man tittar på olika typer av problem och sen hittar man en problemformulering som flera regionala eller lokala eller nationella aktörer har tillsammans. Och sen går man samman i ett projekt, man söker pengar som ett konsortium av EU och så blir man tilldelad en stor bunt med pengar. Det är jättebra, för då har vi helt plötsligt en plattform som skapar förutsättningar för att vi kan beställa lösningar som inte finns. Vi kan beställa forskning och utveckling av lösningar som vården till exempel i detta fallet verkligen behöver och som inte finns. Det låter väldigt enkelt, men eftersom det också är EU så är det väldigt komplicerat. För att alla som någon gång har varit involverade i att söka pengar från EU på antingen hos kommissionen eller någon av de andra institutionerna eller Horizon-pengar vet att det är en ganska omfattande process. Och om vi tycker upphandling är komplicerat så är upphandling inom ett Horizon-projekt extremt komplicerat. Så det vi har sett tidigare när man har gjort den här typer av lösningar så har det varit väldigt, väldigt svårt för svenska bolag att medverka. Det är svårt för dem att hitta andra bolag i Europa som de kan bygga konsortier tillsammans med. Det är svårt för dem att förstå vad är det för typ av information de ska ha med in i ansökan. De lägger oerhört mycket tid på detta. Och sen är vi också så att vi är notoriskt dåliga på att söka den här typen av pengar i Sverige. Så vi söker sällan. Och jag tror inte att många av de svenska småföretagen eller medelstora företagen ens är medvetna om att den här möjligheten finns. Så när då vi tog det vi har gjort här nu, att inom ett av de här projekten inom Horizont, Integrated Care, integrerad hälsa, så pågår det just nu 4 stycken sådana här förkommersiella upphandlingsprojekt. Och för ovanlighetens skull så är Sverige med i alla 4 och vi är till och med lead partner i 3 av dem. Så i samarbete med en av dem, Innovation Skåne, så diskuterade vi om inte vi kunde liksom försöka skapa en stödfunktion. För att vi vill ha fler svenska bolag som tar del av de här pengarna. För det är nästan gratis pengar. Och det skapar jättebra förutsättningar sen när man väl har utvecklat en produkt att sälja den här produkten i hela EU. Plus att vi skapar lösningar på väldigt avancerade problem inom vården. Så kan vi ha en stödfunktion? Ja, det kan vi säkert ha. Kan inte Innovation Skåne ha den själv? Nej, för då helt plötsligt bryter de mot upphandlingsreglerna, för de kan inte stötta svenska startups särskilt, utan då måste de stötta alla startups i hela EU. Sådär. Så att då tänkte vi att då skapar vi en nationell struktur kring detta som kan bidra till att vi får in fler svenska bolag, fler konsortier där svenska bolag medverkar för att lösa de här problemen, för att sen på sikt också kunna vara med och leverera och växa som svenska bolag. Så det är liksom så här lite win-win-win. Vi vill ha fler som tar del av de här pengarna. Vi vill ha fler bättre lösningar till vården i Europa. Och vi vill också se till att vi skapar fler arbetstillfällen och mer tillväxt i Sverige. Det är lite grann mitt uppdrag. Vi har 4 stycken projekt. In Care Heart, TIC-PCP, Care Matrix och Crane. Och alla de pågår parallellt. Så vi jobbar oerhört mycket. Eller rätt sagt Marie-Louise som är här på bilden. Hon jobbar oerhört mycket. Hon är min ängel i detta. Hon jobbar och coachar bolag. Hon hjälper till att bygga konsortier. Hon hjälper till att utbilda
företag, innovationsmiljöer, affärsutvecklare i hela Sverige för att vi ska bli bättre på detta på lång sikt. Vi har sett att väldigt många företag, eller väldigt många stödfunktioner i Sverige finns för att söka bidrag, till exempel till forskning för universiteten och annat. Men det finns nästan ingen som jobbar med den här delen, så här har vi liksom gjort en liten pilot. Och vi ser väldigt, väldigt goda resultat. De resultaten på grund av upphandlingsreglerna är oerhört hemliga. Än så länge för att vi är i första fasen. Men vi ser att vi har minst dubblat antal sökande svenska bolag i ett enskilt projekt mot vad vi hade i hela förra perioden på ett projekt. Så det ser väldigt bra ut och vi är väldigt, väldigt nöjda. Så boosten har dubblat? Boosten har dubblat och vi gör detta tillsammans med ett stort gäng människor. Inte minst Swelife som genom programmet där Vinnova och Formas Energimyndigheten har kunnat ge oss en del medel för detta. Så att vi är oerhört tacksamma för det. Men vi är väldigt nöjda och det är väldigt roligt att det fungerar så pass väl. Och vi ser också kanske framåt, för det här är bara ett av de utlysningarna som EU har inom Horisontprogrammet. Och det finns massor med andra. Så här har vi jättestora möjligheter att kunna bidra till att fler svenska startups kan vara med i den här typen av PCP. Vi är, alltså, åker ner till Spanien och Portugal och Italien så gör de det här hela tiden. Mm. Och de drar hem oerhört mycket medel till sina bolag för att utveckla nya produkter som sen kan säljas första hand över hela Europa och i andra hand över hela världen. Och där ska vi också vara och det är därför lite grann vi gör detta. Vi tittar också framåt tillsammans med de här aktörerna på hur vi kan kanske permanenta den här funktionen i Sverige. Då vill jag bjuda in er igen, Lina och Stina och Anders. Så får ni komma här och stå vid bordet så att ni får tycka om varandra lite extra. Och det verkar ni ju redan göra eftersom ni känner till varandras arbeten också. Jag tänker att jag vill också presentera ytterligare en liten sån här trebokstavskombination. TRL, Technical Readiness Level. För att om vi pratar om dina projekt och PCP:erna så är vi ju då inne på just forskning och utvecklingsdelen. Där vi inte är så jättenära att ha en lösning snart för en marknad. Medan de exemplen som ni tog upp med de startups som ni har jobbat med både på Ignite och på Digital Well Compare, där är det, om jag förstår hela rätt, ändå bolag och tekniker som finns idag men som kan användas i lite andra kontexter eller som helt enkelt kan lösa gamla problem på nya sätt. Så vi är lite olika långt ifrån att få fram olika typer av lösningar. Det som jag skulle vilja påstå då ändå är gemensamt är det här att oavsett var vi börjar någonstans så finns det här en förmåga att stötta svensk konkurrenskraft. Ni ser till att boosta upp ett antal företag som är med och löser problem som offentlig sektor har, då framförallt inom vårdsektorn. Om jag förstod det hela rätt. Ni ser till att de innovativa företag som nu finns ändå har en möjlighet att också kunna nå ut. Men det jag undrar är, hur kommer offentlig sektor i kontakt med er då? Alltså, du gick och letade reda på en kommun, men dina kommuner, hur hittar de Ignite? Ja, det är väl en jättebra fråga. Ignite är ju, som jag sa, vi har ju varit finansierade av Vinnova. Vi började som ett litet pilotprojekt för ett antal år sedan nu. Och nu är vi ett program som är finansierat på lite längre sikt. Och den, ska jag väl ärligt säga, den finansieringen har varit extremt viktig för att skapa det första förtroendet från offentlig sektor. Att ha med er, även SKR har varit en otroligt viktig part i det som är Ignite, det vi kallar för Ignite Public. Det har varit en jätteviktig dörröppnare för att säga att det är seriöst, men också öppna, alltså skapa ett första förtroende, initialt förtroende. Men sen ska vi verkligen inte underskatta också, vi är ju då allihopa medlemmar i Swedish Incubators and Science Parks. Och precis som Ideon är en science park som också är delvis ägda av kommunen och regionen, och det är ju ni också. Så handlar det här också väldigt mycket om att man som Science Park, till exempel Linköping Science Park, jobbar väldigt nära Linköpings kommun med Ignite-modellen. Kista Science City har varit drivande i det här arbetet sedan start. Jag jobbar jättenära Stockholms stad. Så att vi är
på det sättet är vi ett lite udda djur. Så vi jobbar väldigt utspritt tillsammans med våra medlemmar. Och vad vi gör tillsammans, det är lärandet och metodutvecklingen. Och sen så har vi också den här nationella startup-databasen som vi är väldigt duktiga på att söka i. Och sen behöver man ju också ringa bolagen. För just det här du säger att en startup kanske har en lösning och de har tänkt sig den här målmarknaden. Men helt plötsligt så kommer ett behov som öppnar upp den här målmarknaden. Mm. Och ett plus ett verkligen klämmer tre. Mm. Och det kräver ju massa interaktion. Så då behöver man ju vara nära bolagen också och förmå dem att våga öppna upp för offentlig sektor. För det är ett perspektiv som vi kanske inte har pratat så mycket om nu. Det är inte många startups som vågar ge sig kast med lagen om offentlig upphandling, om man säger så. Det är inte det självklara man tänker. Det är ibland en röd flagga, men vi tänker vi ska färga om den. Det är lite det vi jobbar på här. Det är det vi jobbar på, precis. Vi färgar om den till en annan färg. Ja. Lina, jag tänker efterfrågeaccelerator. Är det så att man kan komma springandes från offentlig sektor med sina efterfrågningar och så tar ni bara emot dem, eller hur funkar det? Ja. Det kan man. Det kan man. Digitalarena.se, där når man oss. Lina Svensberg heter jag, finns på LinkedIn. Ja, det kan man. Sen måste vi såklart titta på hur ser det ut med förankringen. Vi har en process som mångt och mycket liknar Ignite Public väldigt väl. Vi måste titta på, finns det en efterfrågan? Finns det en förankring? Om jag är en entusiastisk enhetschef så är det en väldigt, väldigt bra början. Men man behöver också säkerställa, finns det något, har jag resten av organisationen med mig? Det här behovet som jag pratar om, är det bara specifikt för min kommun? Eller behöver vi göra om trappan till ICA? Eller är det någonting där en lösning skulle kunna skalas upp på någon marknad? Det finns lite sådana olika funderingar som vi behöver titta på. Finns det redan någonting på marknaden? Finns det någonting som är under utveckling redan som man kanske bara vill testa och köpa rakt av? Eller är det läge att gå ut i en sån här RFI och faktiskt fråga marknaden vad ni har att göra och erbjuda? Det är ju den processen som vi går framåt, och där, det kan vi ju hemskt gärna göra. Så att har man ett behov, tycker man det är intressant, har man någonting man skulle vilja lösa men inte vet hur, så är det bara att höra av sig, så kikar vi på det. Mm. Det tycker jag låter jättebra. Jag står genast och funderar på vad jag kan efterfråga för någonting. Mm. Anders, det är ju så ändå, även om vi vill ha många företag som ska vara med och utveckla nya lösningar och vi vill aktivera dem på allra bästa sätt, att Sverige är ett litet land, även om vi är ett aktivt land på den innovativa arenan och ligger högt i sådana mätningar. Att tittar man på offentlig sektor så finns det en uppfattning om att det kanske är så att vi innoverar på saker och ting vi tycker är kul. Kanske inte alltid väljer där det är allra, allra viktigast. Och om vi nu ska liksom börja välja sektorer eller rikta in oss lite grann och se till, vi har Agenda 2030, vi ska göra stora förflyttningar framåt under kort tid. Alltså, hur ser vi till att vi faktiskt gör den här boosten precis just där den behövs och inte bara där vi tycker är kul? Jag tycker nog inte att vi gör det där det är kul, utan jag tror faktiskt att vi gör det där det är viktigt. Men det är inte så lätt, för systemen är ganska komplexa, och en stor region, men jag representerar Region Skåne, det är en av våra tre, fyra största regioner. Den är ändå ganska liten om man jämför med, liksom, om man tittar på ett nationellt hälso- och sjukvårdssystem. Alltså det vi gör är egentligen ganska exakt samma sak som Lina gör, fast vi gör det liksom kanske på inte Karlstad kommunnivå, utan vi kanske gör det på liksom en EU-nivå. Men det är samma, egentligen samma sak. Vi tar ju idéer på TRL 1-2 och genom den här processen ger dem pengar så att de utvecklas, så egentligen i steg 3. Technical readiness level 1 och 2. Ja. Mm. Så att i steg 3 så får de kanske 1,5 miljoner euro för att utveckla en produkt som sen kan upphandlas. Mm. Och det jag vill gärna se mer av, förutom att jag vill se svenska bolag engagera sig att faktiskt bidra med produktutveckling, det är också att se flera av de svenska regionerna att faktiskt söka och se var kan vi engagera oss i den här typen av upphandlingsprocesser. För det finns små saker som vi kan göra själva, och sen finns det lite större saker som vi kan göra några regioner tillsammans, och då passar er modell superbra, och den modellen också. Men om vi pratar om riktigt, riktigt komplicerade projekt, ja, men då kanske vi ska göra det på en EU-nivå och ta nytta av de resurserna som finns där. Men då måste också regionerna engagera sig i det och titta, vad finns det? Och bidra, precis som Region Västerbotten, Skåne med flera, Jämtland har gjort i det här fallet. Så det är också en möjlighet. Alltså, jag jobbar mycket för bolagens skull, men det finns en lika stor sida på andra sidan där vi måste jobba med våra, så att säga, svenska myndigheter och regioners möjlighet att faktiskt ta del av de
gemensamma resurser vi har i EU. Jag tror vi kan, där kan vi hitta många av de problemen och problemformuleringarna som vi själva har och jobba tillsammans med dem. Och jag hoppas att det var svar på din fråga. Det tänker jag att det var, absolut. Och nu är det faktiskt dags att avsluta och avrunda just det här seminariet. Och jag vill tacka Lina, Stina och Anders för att ni var här och inspirerade oss ytterligare till hur vi ska kunna se till att vi faktiskt avslutar offentlig sektor. Inte avslutar offentlig sektor ska vi inte göra, utan hur vi kan med offentlig sektor jobba tillsammans med innovativa startups. Och hashtaggen för det här seminariet var med gemensamma resurser. Och tack och slut. What exactly is an innovation agency? We've been exploring that for 20 years. 2001, when Vinnova came about, was a dramatic year. And Sweden ranked high, like today, on various innovation indexes. Since our beginnings, we've connected businesses, researchers, and the public sector. We have been giving the opportunity to experiment and try out new ideas before they become profitable for the benefit of society and Sweden's competitiveness. We have seen that it's become increasingly more important to shift our gaze away from technology towards the systems, that the public sector and civil society play an important role in innovation, that the solutions we develop must be economically, socially, and environmentally sustainable, that there's a need for modern and effective policies and rules, and to move entire systems, you need bold and inspiring goals. The need for new solutions is more urgent than ever. The challenges are complex and interconnected. That's what our solutions need to be. As an innovation agency, we have a responsibility to drive that change. We're ready and it's urgent, and we need to co-create with the rest of the world. Together, we will make Sweden an innovative force in a sustainable world.